Okej, nu filmar jag igen. Vart tog ni vägen? Vart här nere? Ja, där. Här ser ni de som bygger. Vart gör? Är du i ditt hus? Vart är? Jo. Okej. Ja, du måste göra klart stenfabriken. Vet du, jag har byggt en sak i berget. Det är ett berg här bakom. Har du sett det? Det var tänkt att det skulle bli typ något ställe där man typ kunde chilla lite. Det är ändå ganska många som har tittat på mina videor. Så jag vill bara tacka er för det. Liksom. Hejdå!